Hey, Alufa. I dag då? Ska vi köpa det här weekend och ösla? Jag är inte klar, för jag är inte klar med det. Omflyttningen av bilar. Den är fin. Tommy så fin bild. Kom så igen, släpp oss. Åh, så tjej. Tänkte du säga medan jag laddar och hämtar min energidryck. Men jag har en klar idé. Men i alla fall så... Hej och välkomna tillbaka till en ny episod av GTA Online. Utsikt. En butik. Svinna bara. En ny busig episod. Episod av... En ny episod av GTA Online. Här är vi på tvn här. Svider. Jag måste svider. Lägger vi kuddar mot väggen så här. Lutar oss tillbaka och spelar GTA Online. Flyttar bilar. Köper. Lucka på, vika med oss. Lucka på. Åh, det sidan. Lucka på. Aj. Tömt. Energidryck. Funkar då. Det svider för jag har Jag måste köra en hajs också. Jag måste köra en hajs för att byta arcade. Får pengar där också. Köpa. Kom på.
Should I put R key for highest finger? Oh, it's me. It's me, that's what I want. Invite only session. Se frita, agita la mina. Sería sería de menos el swing, el bien, vamos a hacer. Swing el bien, son Celias. Cantaba tú. Fem, en, två, tre, fyra, fem, sex, åtta, nio, tio.
Nu får jag se. Nu kommer det. Nu kommer det. Nu kommer det. Nu kommer det. Nu är det fullt här. Nu är det fullt här med mig. Gå. En, två, tre. Nu är det fullt garage. Du har alla faggiospetsar. Här är faggimod. Du har alla faggiospetsar. Här har vi grejer. Gå på. Här har vi platser här. Här är också fullt, va? Det är fullt här, va? Också fullt, va? Fullt. Fullt här också. Gå på. Också fullt, va? Japp, det var fullt. Fullt, det var fullt. Svira, va? Stigningen är det, va? Svira, va? Nu kommer svira, va? En, två, tre, fyra, fem, sex. Tio, den ska bort. Funkar det då? Säg en massa saker utan att tänka på det. Nu går vi ut. Nu vill sälja en streetcar först. Få mina pengar såklart. Bolag. Det klirar. Där var det klirar. Titta, det klirar. Klirar. Pitt. Gå på. Svinnervitt. Vilken... Jag ska lägga över det. Det var lite och lite där. Lite och lite händer också. Också. Det var... Så ligger... Vi lägger över miljonen sen. Gå på.
Va. Le grave mi di una sana. Una sfida c'è una mazza. Se sei io. Boh, me ne sono lasciare. Vince, venga. Tyvärr måste jag sälja den här. Kan inte ha två. Jag kan gå på. Kan inte ha två stycken. Två swingerbilar. Det är mycket roligare att ha kvar den som har vunnit. Jag vann ju en sån här bubbla queen. Igår. Jag behöver pengar till mitt. För att köpa det mitt. Nya. Pengar. För att köpa mitt nya. Och en halv miljon. Gå på väg. Thank you for that. Gå på. Så. All it takes is one quick call to Morse Mutual, and we will replace any vehicle that is fully insured with us, hassle-free. Morse Mutual Insurance is sold at participating garages. See website for terms, conditions, and exceptions. Ringer dem. Jag sålde bilen och ringde dem. Gå på. Kom på. Jag kan inte ha två swingers. Ha två swingers. Jag vann ju den här med Lucky Wheel. Mycket. Rucka på.
Lackmedia! På tal om Lackmedia. Lunkar på. Synd att behöva sälja. Och jag har två. Jag vann ju en swinger på Lackmedia. Så jag behåller den istället. Lunkar på. Måste spinna där kvill. Ladda här uppe. Lunkar på. Ögonen svider på. Gå in i det här på riktigt. Om det här fanns på riktigt. Lunkar på. Jag behöver ingen bil. Jag behöver ingen bil. Jag får vinna. Jag går på. Förra bilarna. Vann jag inte. Alltså han hade inte haft plats för. Jag hade inte haft plats för plats för. Keller. Orange big cat open. Go on. Kolla där. Go on. Vad är det för något då? Tops. Vad kan det ligga? Orange big cat open. Vad fan? Vad är det något? Well. Så är jackan då.
Jag hittar inte. Orange. Inte den. Det var inte. Och det var det. Vad har vunnit i den här tiden? Jag får en ny tag också. Jag får en ny tag också. Hur här kläder du? Vad fick jag från Arcade? Kom igen. Nice, från sidorna. Jag hittar inget rosa. Jag hittar inget orange. Svira var det spannat. I wanted to get something for Bob for watching the animals, but oh no, sirree. I'll just make her some of that soup she likes. Yeah. Besides, I can never thank you for any of this fancy doing. Vita här. Did you take your pills this morning? Yes, dear. Okay. Time for the next question. I'm a joker. Jag hittar ingen orange. Orange. Inga på. Hitta ingen orange unga på. Svider jag bara. Hitta ingen orange. Orange unga på. Yeah.
Nunca puedo vacía. Algo así, hermanas. Si te voy a chingar, ¿cómo se va? Pero que va a Goldman Swinger. You need something, huh? When you arrive, let me know. Vilken bil är min bus? Jag ska kolla där. Vilken bil är min bus?
Vilken bil som är bus? Där. Rosa, rosa. Rosa. Det är fullt här. Rosa. Session byte innan det kommer Daily Charge. Rosa. Innan Daily Charge. Till Charge kommer. Och så går på sig. Ögonen svider. Stod det ens tre bilar här inne? Ögonen. Åh, där vilken bil är det? Vilken bil är det då? Ögonen svider den kan vara. Så jag hejsar här. Jag hejsar här först. Strider. Så jag hejsar här först. För jag byter arcade. Go ahead, yeah.
Vamos a ver. Lo que puedo, papá. Vale. Tira la arena. Balance. Vale, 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 vale. No veo nada. Balance. Oh. Sol. Fan, sol, i svänger in med det här. Insvängningsjävel. Kör, spring för fan då. Runka, rumpa. Spring. Spring fan. Så. De kommer ju för fan. Runka huvudet. Ruta på scenen! Ruta kommer på scenen. Vill stänga av nu eller inte? Ruta kommer på scenen här igen. Vill du stänga av? Ja eller nej? Fan. Stäng av eller nej? Kom. Strider-bil. Får du köra den här morgonen? Som alla andra fyrhjulingar. Överstyrande här. Svårstyrd.
spåras ju. Minsta lilla man svänger på. Svänger för mycket, för fort så svänger här. Svänger. Minsta lilla man styr för fort. Svänger så här säkert. Ja, bra. Eller... Svänger. Svänga till helsike. Svänga till helsike. Är du på väg ens? Var är du ens på väg? Kör här för? Varför kör jag här för? Mission Air Force One. För långt. Pitt. Så här lukar jag mat. Plugga också. Plugga också. Jag har den här bus. Den här heter bus. Heter den bus? Hur kan den heta bus? Hur kan den heta bus? Två likadana bilar. En utan sån här roof racks och en med. Har också samma bil. En rostig och en orostig. Där också en rostig. Och två rostiga här. Och här har man också likadana. En rostig och en... Come on.
Han har gått en stund. Stoppar in lite mer pengar här. Gå in här. På banken. Det lät mig. Man kan inte flytta. Så inte flytta för stora summor direkt. På banken. Kaos då. Inte på kaos. Så ta lite, lite. Så du också funderar vad som händer. Så du kommer här. Kom så här. Ja, du går på det här. Det ligger under en halv miljon. Tänk om jag lägger in resten sen. Sen lägger vi in resten av pengarna sen. Gå på. Tryck. Senast rätt. Måste trycka. Tvång. Färg upp sportfrön där, okej. Ja, va. Trycka på ut. Hallå! Jag är inte ensam. Helvete! Jag är inte ensam. Och jag är nu farligt. Nu sticker jag från. Nu är det dags för lämna. Håk in här fan också. Den där fan också. Folk här. Jag såg inte. Så lämna. Måste lämna. In med. Fan, saker i. Skit också! Måste fan lämna honom. Lämna stationen. Måste vara ensam i stationen. Vänta. Runka på fel. Hur du så? Så var en plats ledig. Runka på. Vi teleporterar upp till. Så här. Farligt. Vimsig i huvudet. Igen. Hat var gammal. Ögonen svider. Gå bort.
Surveillance. La sama. No sé por qué. Je pense que Gol va a ganar. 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 Ögonen svider och annat. Nazar! Vad är Nazar? Här är hon. Hon har blivit en docka. Här är hennes kropp. Eftersom hon dog. Dog i redan av vagn. Kom. Nazar. Dog i Red Dead Online. Så har hon ens kropp flyttas hit. Det är maskinen. Två. I miss you. Christian Phelps, present. Vi ska jobba snart. Gå jobba. Ska jobba snart. Man måste tuta. Tvångstuta. Måste. Så är det jobbigt. Ögonen svider av annat.